var glädjande när USA lanserade grön signal att börja förhandla med EU, det var just det att man var öppen för alla områden, till och med jordbruket. Vad kommer egentligen ingå i handels- och investeringsavtalet TTIP? När parterna startade förhandlingarna 2013 utgick man ifrån att allt låg på bordet. Detta gör avtalet unikt då det har en potential att bli riktigt omfattande om man vill gå igenom alla områden som kan vara hinder för handel över gränserna. Det handlar om traditionella tullar, men man diskuterar även icke-tariffära hinder såsom skillnader i standard, regelverk och godkännande procedurer. Man tittar även på hur man ska kunna öppna upp för investeringar, upphandlingar och hur man kan underlätta för tjänstehandel. Alltså tullarna är ju generellt sett ganska låga, 3-4% mellan EU och USA. Men ganska låga tullar är också en stor ekonomisk potential. Men det finns några undantag. Alltså på bilimporten till EU är det 10% i tull på personbil. Och åt andra hållet kan man säga att USA har ganska höga tullar på textilier, på kläder. Tullen gör ju att det blir lite komplicerat. Det är 8% tull till USA. Om vi ska då tulla in grejer så blir det väldigt mycket logiskt. Vad ska man säga, administration, eftersom varje produkt är olik en annan. Ja, standard kan ju vara olika. Så det finns väl säkert en massa standard här som vi kommer fortsätta ha olika. Att vi kommer ha olika spänning och allt sånt där. Men det finns ju mängder av andra standards där vi har olika regler. Och kan man harmonisera det så blir det ju lägre transaktionskostnader för företagen, brukar man kalla det för. Yeah, we have experienced in Europe in the past years the growing, you know, alignment of all the legislations. If I imagine that same, you know, efficiency gain would be copied to the US, then for us we have the big majority of our business on one standard, that would really free up a lot of time and creativity. I get happy by the thought of it already. I Sverige har vi gjort som så att vi har jobbat, så vi är ju salmonellafria i stort sett helt på all äggproduktion och kycklingproduktion. Och då kan jag tycka att de kraven som vi har i Sverige borde också gälla det som vi importerar till Sverige. Våra varor skulle ju egentligen kunna vara jättehögt eftertraktade i världen om man börjar titta till kvaliteten mer än till bara vad priset är. När det gäller skillnader i regelverk så är det oftast lösningen som skiljer sig, inte målet. Det man bland annat vill se över i TTIP är att kunna godkänna varandras lösningar om målen är detsamma. Detta gäller till exempel vid godkännande procedurer av läkemedel och medicinsk utrustning. Vår kärnprodukt här som går ut på att bevara organ utanför kroppen, då har vi fyllt kraven och fått det registrerat i Europa. I USA måste vi göra om kliniska prövningar. Det är flera tusen sidors dokumentation som måste till extra. Och den dokumentationen måste vara formaterad på ett helt annat sätt. De ska vara dels formulerade olika, de ska spegla lite olika. Man ska tabulera, man ska ändra på det. Så att det blir ett dubbelarbete i så mått att även om mycket av grunddata är samma, så måste man ändå lägga mycket extra jobb för att få det dokumenterat. Och i dagsläget så har vi då godkänt i Europa men inte godkänt i USA på grund av det extra arbetet som det är. Ja, det är klart att småföretag som inte har kapital i ryggen, de avstår nog från att satsa i USA. Det tror jag. Man är orolig för att kan få legal, så man kan bli stämd om det är något som är fel. Och det kan kosta mycket pengar. Det är andra rättsväsende metoder i USA än Europa. Och det kan ju skrämma en företagare. En viktig del i det här är ju också att öppna upp marknaderna för så kallad public procurement, alltså offentlig upphandling. Det här är naturligtvis någonting som är svårt av den anledningen att de 50 delstaterna är suveräna stater och bestämmer själva. Idag har 37 stater, tror jag det är, av de 50 öppnat upp för offentlig upphandling från utlandet. Men fortfarande finns det väldigt mycket att göra där. Det svenska målet är ju att vi ska ha bort tullar på alla industrivaror. Att vi ska komma så långt som det bara är möjligt på jordbruk. Och att vi ska öppna upp för offentlig upphandling inom många områden. Och att vi ska godkänna eller respektera ömsesidiga regelverk. För svensk del så djupt och brett som möjligt.